Ja. Pak velkommen hjem. Takk. Waiting for Dwayne? No, we're just filming a video when we filming the train. And ah, okay, perfect. Okay. Make a video about it.
kolla hit den. Ja, gärna. Vi kommer att sticka snabbt, men vi kom in och kolla. Så får ni titta lite snabbt så ni inte stått till fjärdes. Och de här kommer i trafik 20... Nästa år, i början av nästa år. Vår nästa år. Ja, 2022. Ja. De är coola alltså. Ja, visst. För att ni inte stått där för jävla så tror du sig. Ja. Åh, vad skönt. Värmen, va? Ja. Ja, hur länge har du stått där? En timme kanske? En timme? När kommer nästa buss då? Halvtimme ungefär. Ja. Så det är inte så länge. Kommer ni komma tillbaka så att vi hinner filma lite när det kommer? För... Beror på, ja. Jo, men vi åker nog fram och tillbaka och testar bromsarna. Ja. Men missa inte nästa buss nu. Ja. Precis. Nej, precis. Ja. Tack så mycket. Prioritera inte oss. Ja, har fått lite fastnader. Hej då! Hej då!